Istället för att man sprutar in en liten del av viruset så sprutar man ut in den genetiska koden i form av ett RNA i cellerna. Pfizers och BioNTechs coronavaccin Comirnaty fungerar annorlunda än tidigare vaccin som man har använt. Det är eftersom detta är ett så kallat RNA-vaccin. Det är lite ovanligt jämfört med traditionella vacciner där man ger liksom ett färdigt virus eller ett färdigt virusprotein. Här ger man den genetiska koden i form av ett RNA. Om man ska förklara RNA enkelt så kan man säga att det är en kopia av en gen. I detta fall så är det arvsmassan för covid-19 som man har kopierat. Men vad händer då i kroppen när själva vaccinet med RNA sprutas in? Muskelcellerna då som tar upp det här RNAt, under en dag eller två så producerar de här proteinet, spike-proteinet från SARS-CoV-2. Det här proteinet sen, det transporteras till lymfkörtlarna, och i lymfkörtlarna så sker då en riktig aktivering av vårt eget immunsystem. Och sen så får det här vila i 4 veckor ungefär, och sen så ger man ytterligare en dos, och då får man den här stora expansionen av immunaktiveringen, och det är då man får det här långsiktiga skyddet. När kroppen själv bildar ett vaccinprotein, då får man dels så kommer man att bilda ett antikroppssvar med så kallade neutraliserande antikroppar. Det är de som kan slå ihjäl virus och förhindrar att virus binder till våra celler. Plus att man också får en aktivering av T-celler, både så kallade T-hjälparceller och T-mördarceller. Och T-mördarceller är jättebra därför att de kan slå ihjäl virusinfekterade celler. Så att man får, via den här tekniken, så får man väldigt bred aktivering av immunförsvaret. Det har spridits konspirationsteorier om att vaccinet skulle förändra våra celler på lång sikt. Men det är något som absolut inte stämmer. Det är tokerier. Det är ju så att det här är ett RNA-vaccin. Och fördelen med RNA är att när det går in i cellerna så översätts det direkt i protein, och RNA har en väldigt kort halveringstid, så det bryts ner väldigt fort. Så att det här är absolut inte på något sätt något som förändrar våra celler långsiktigt. Absolut inte. Det här är första gången som ett RNA-vaccin godkänns. Men själva metoden med RNA i vaccin, det har man jobbat med att utveckla länge. Men den har aldrig så att säga drivits fram så att det har blivit ett godkänt läkemedel, och det beror mycket på svårigheterna med att få det stabilt. Ja. Och det har man ju nu löst genom att man förvarar det fryst. Så att, men det här är alltså en teknik i princip som man har väntat på att den ska kunna få sitt stora genombrott.